Shadow, her er jeg. Kom. Mattis, det er bra. Shadow, kom. Lad et andre hænge på. Så det er snillere end det nu. Kom du her. Nej, der er ju en detalj då att nu låter ju inte han bara gå in och gå före, för då sätter jag ju liksom han i den positionen att det är han som leder tåget. Och det är bara lugnt och säkert sansat och hindra han och så andas ett tag och tala om att vi faktiskt går in. Ja, det sprösar du nöter så att vi håller på att stryka och skratta. Jag tycker han hörs. Jag har min ut. Filmar du? Säg ingenting, ja. Ja, filma din. Ja, kan du hålla den? Så, nej, hålla den här och filma vidare. Bara se när hunden är. Men du ser som nu här och sen nu går jag in och vi har släppt in en främmande hund. Ja, det går det är fantastiskt. Och du bara det säger, de bryr sig inte i han. De har mer bekymmer med att följa mig. Jag tror ju alla han skulle kunna komma hit in. Nej. Nej, han har inget bekymmer med andra hundar. Inte någonstans. Det trodde jag nästan. Man vågar ju aldrig. Nej, det är ju det. Sen har vi ju rätt. Jag menar, våra tar ju inte att bekymra för honom heller. Så. Nej, jag lär dig nu. Glömma Mattis. Nej, i skyddingen är inte du. Jaha. Oj, ja.